Här ska vi använda AlgoDo till att titta på om saker flyter eller sjunker. Det beror på deras densitet. Vi har här en ganska tung kropp. Materialet här har densiteten 2,8. Saker som har högre densitet än 1 brukar sjunka, men jag har ju format den här till en balja med en hålighet, vilket gör att den flyter. Dess massa är 2 kilo. Det ska vi komma ihåg till senare. Densiteten här i AlgoDo anges på ett lite märkligt sätt. Densiteten är 2,8 kilo per kvadratmeter. Inte kilo per kubikmeter. Och det borde vara tagit en faktor 1000 gånger det där. Men så här räknar i alla fall AlgoDo. Så då vet vi det om den baljan. Den här tyngden på 2 kilo tagit gånger tyngdaccelerationen 9,82. Alltså massa, tyngden mg är drygt 19 newton. När den här baljan flyter här så flyter den och varken sjunker eller rör sig uppåt. Den är i någon form av jämvikt. Och det beror på att det finns en lyftkraft från vattnet. Och den lyftkraften är enligt Archimedes princip lika stor som tyngden av det undanträngda vattnet. Och det undanträngda vattnet, det har precis den här volymen. Eller arean om man pratar i AlgoDo. Vatten har ju normalt, som man brukar säga, en densitet på 1 gram per kubikcentimeter. Eller 1 kilo per liter. I AlgoDo så har det här vattnet då, som ni kanske har gissat, densiteten 1. Men med enheten kilo per kvadratmeter. Så vi får räkna ut tyngden på det här undanträngda vattnet genom att ta densiteten 1 gånger arean 2 gånger 9,82, och det ger då tyngden 19 drygt newton för den här undanträngda vattenvolymen. Denna undanträngda vattenvolymen har alltså en tyngd som ger en lyftkraft som är lika stor som tyngden på den här baljan. Och nu sätter vi på simuleringen och kollar att de här sakerna flyter, som jag har sagt. Baljan flyter på den här höjden, tränger undan en vattenvolym som är så här stor, lika stor som den här blå vattenvolymen. Och den här blå vattenvolymen, den har samma densitet som det omgivande orangea vattnet här. Och den varken flyter eller poppar upp till ytan.